Välkommen till ett program i serien Ögonblick av nåd. Jag tänkte idag jag skulle bjuda på ett knippe, en bukett med sånger av tre systrar från Kristianstad, Tollarp, Pingstförsamling. De är både andligt och, ska vi säga, kötsligt systrar och sjunger och är till välsignelse med sin sång. John och jag, vi var nere där för några veckor sedan och gjorde ett par program i Pingstkyrkan där nere. Och då sjöng de här systrarna. Och nu ska vi bjuda enbart på deras sång idag. Det blir fyra eller fem sånger av, ja, de kallas i folkmun där nere svenska tösera. Om jag nu uttalar det rätt vet jag inte. Men okej, okay, de kommer här, sångerna. Och lyssna till, det är ett budskap till dig. Och sen i avslutningen av programmet så kommer vår slutvinjett som vanligt. Jesus, jag behöver dig. Men här kommer systrarna med sin vackra sång. Ha det gott. Thank you.
Shine.
behöver din genomstungna hand lagd över mitt liv.